Horse riding. Press the R1 button for additional copyright notices. Har den stått där tidigare? Det var nytt. This game says, when you participate in real-life horse riding competition or in other sports, you need discipline and training to become a true competitor in the tournaments. Living your daily life is the same thing. God has given everyone goals for their lives, and you need discipline and training to reach those too. So train yourself through the Holy Spirit to be kind, to love, to live in peace, to be faithful, to have self-control, and be all the good things that God has shown us for lives. What are the goals in, for your lives? Check out more. Blah, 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 blah. Game design program and music by Myron Kevin Tynes Jr. Additional graphics by Time Fantasy Add-on Animal. Ja, det är one man programmer. Han har kasserat in ganska bra pengar jämfört med tiden han har lagt ner på det här. Spotta var ut. Och vi är Trophy Hunters. Final Boss Law. Time Fats Add-on Animal Resource Pack. Ja. Ja, vi kör. Go. Timer. Ja, det är exakt som track. Man kan hålla in hoppknappen. Sen har jag nog tagit hästspriten var från det copyright notice. Jag vill såhär. Vi kör om. Bara direkt. Okej. Vi kan. Jag drar upp och ner de här. Bara börja på andra. Ja, exakt. Det är level 4. Dra upp. Level 6 är höger. Level 0. Neråt från level 0. Level 2, vänster. Nu tryckte vi på go. Alltså det finns säkert någon sån där. Nej, vi ser första då. Vi kanske måste faktiskt YouTube oss till what the thing is here. horse riding breakthrough. Behöver jag skriva mer? Prata inte. Det här är ett spel där man behöver get good. Prata den här då. Något säger något. Åh, det var dåligt captured. Okej, du då.
Okay. Okej, okay, 8000 är väl den vi ska... Det var git good helt enkelt. Gud. Enda hjälpen som fanns var typ att banan är alltid densamma. Profit hjälp, kom ihåg den. Wow. Lucky two times. Nej, jag trodde att jag var klar. Kom igen, faila inte nu. Nice, jag tog allt. Snyggt.
Game over. Här kan det vara lite sämre siffror. 56. Det var det.